Startbilen släpper iväg fältet. Invändigt galopp 2 Emmy Oda utifrån 5 Torsbik, 8 Nordby Elle. 5 Torsbik till ledningen har på utsidan 8 Nordby Elle. Vi ser som tredje häst 3 Hammars önska. Till ledningen 8 Nordby Elle som andra då 5 Torsbik. Framåt först i andra spår 4 Saganatt. 4 Saganatt nu upp på utsidan av 8 Nordby Elle. 4 Saganatt tar över ledningen här upp mot 500 meters passeringen. 500 meter som har travats på tiden är en 29. Som första häst i andra spår 10 Fardalas. På gång via tredje spår Toto-favoriten 12 Rams Bror. Som andra häst i andra spår 9 Näslands Järven i Dennis rygg 7 Arevs Madicken. Det är ledningen 4 Saganatt som strax får 12 Ramsbror på utsidan. Vi har då som andra häst i ett andra spår 10 Fardalas. I rygg på ledaren 8 Nordby Elle. Det är ledningen 4 Saganatt med 12 Ramsbror på utsidan. 4 Saganatt som ska upp för att passera 1000 meter som har travats på tiden 1.29,2. Som tredje spinnerspår följer 5 Torsbik i Dennis rygg 3 Hammarsön ska avsluta på innerspår gör 6 Troll NO. Vi tittar i andra spår som första häst i andra spår 12 Ramsbror i Dennis rygg 10 Fardalas som andra häst i andra som tredje häst i andra spår 9 Näslandsjärven som fjärde häst i andra spår 7 Arevs Madicken avslutar gör ett finast järnelita. Men vi koncentrerar oss återigen på tät nu och när vi ger oss in på den sista bortre långsidan. 4 Saganatt i ledningen följs närmast utav 8 Nordby Elle. Som första häst i andra spår 12 Ramsbror. Fortsatt som andra häst i andra spår 10 Fardalas. Så är ställningarna när vi strax ska ge oss in i slutsvängen. 4 Saganatt får nu hård press utav utvändige 12 Ramsbror. 12 Ramsbror ser ut att ha ett litet grepp på invändige 4 Saganatt här i mitten av slutsvängen. Jobbar sig upp som tredje gör 8 Nordby Elle med på innerspår även 5 Torsbik. 4 Saganatt har återtagit kommandot här i början av upploppet. Har på sin utsida 12 Ramsbror. Invändigt 4 Saganatt på utsidan 12 Ramsbror i tredje spår 8 Nordby Elle. Fortsatt invändigt 4 Saganatt på utsidan 12 Ramsbror. 12 Ramsbror kopplar rätt grepp här sista biten in mot vål. 12 Ramsbror. Yeah.